I detta avsnittet så ska vi lägga golv i köket, vi ska bredspackla vardagsrummet. Men vi ska börja med det valvet som är mellan hallen och vardagsrummet. Och det här rev jag ut när jag hade GP på besök. Och valvet har lite reglar som ska bort och sen ska vi jämna till väggarna här. Här på hörnet så sitter det 2 stycken reglar i väggen och den som är längst ut ska bort. Så jag använder mig utav tigersåg och kofot för att få bort den. Prenumerera på Hugos kanal om du gillar innehållet. Och när den yttre regeln var borta så sågade jag även bort den här korta biten utav hammarbandet som sticker ut i taket. Idag har vi med Alexandra som hjälper till att ta bort tapet. Det blev inte så mycket tapetborttagning i detta klippet, men om du gillar det så rekommenderar jag första avsnittet. Där tar jag bort väldigt mycket tapet i lägenheten. Nu ska jag preppa denna väggen. Så vi ska börja med att slipa ner handgipsputsen som jag har lagt här på. Och efter det så ska jag lägga på spackel för att jämna ut väggen. Denna väggen har jag reglat, gipsat och isolerat i ett tidigare avsnitt, så kika gärna på det. Alla dörrar i lägenheten ser ut så här att de har någon slags karm här och så är det ett utrymme här som är fult tycker jag. Så det ska jag fylla i med en gipsskiva. Så ska vi byta ut de här gamla plastlisterna och sätta på bredare lister och det ska det vara på alla dörrar i lägenheten. Så jag börjar med att dra loss de gamla plastlisterna och det gamla gipset som är bredvid dörren. Nu har jag skurit ut en gipsskiva och det är renoveringsgips 6 mm. Och sen så har jag även förberett lite handgipsputs. Eftersom vi har ett litet glapp här nere mellan de 2 reglarna så ska vi fylla i det med handgipsputs. Och sen så ska vi dra på gipsskivan utanpå. Och när jag fått på gipsskivan så spacklade jag även in en skyddslist på detta hörnet för att skydda väggen mot stötar och märken. När skyddslistan var på plats så gav jag mig på det här konstiga utrymmet som är ovanför dörrarna. Så min tanke är att skära ut och limma upp gipsskivor som jag sen kommer prima. Och sen så ska jag spackla alla skarvar. Och vi ska använda oss utav handgipsputs. Den här säcken har kämpat på och den fortsätter att leverera. Efter att första lagret var ifyllt så satte jag remsor över alla glipor för att undvika att putsen ska spricka. Och så här blev resultatet. Nu är det dags att ge sig på väggen som är mellan vardagsrummet och köket. Och den här väggen ska jag bredspackla och det är första gången som jag bredspacklar någonting så det blir spännande att se hur det går. Nu är det bara de 2 sista skyddslisterna kvar att sätta upp i lägenheten. Och de ska på hörnet här. Så det är bara att spackla på och köra igång. Så jag slänger först på ett lager under listen och sen så spacklar vi på ovanpå listen. Och första lagret behöver inte vara jättesnyggt utan här fokuserar vi bara på att få listen att fästa med spacklet. Och sen så lägger vi på ytterligare 1 eller 2 lager med spackel utanpå för att få en jämn och fin yta. Och nu är det dags att ge sig på bredspackling. När man bredspacklar så ska man ha mycket spackel på spaden och jobba med stora rörelser. Glöm inte tumma upp klippet.
Nu är det dags att fästa listerna runt fönstren. Och vi ska använda oss av de gamla spikhålen och så ska vi lägga på lite lim. Man hade kunnat slå i nya spik och så, men då finns det en risk att jag kommer slå bort färgen. Så därför så kör vi på med lite monteringslim bakom och så trycker vi dit dem bara. Det kommer bli skitbra. Och när jag lossade de här listerna så har jag markerat om det är fönster nummer 1 eller fönster nummer 2 och vilken list som ska sitta var. Så den här heter H1, så då betyder det att det ska vara den högra listen på fönster 1. Denna heter V2, alltså den vänstra listen på fönster 2. Enkelt. När jag drog ut listerna så blir spikarna lite skeva som de blir. Och när jag har målat så har det kommit lite målarfärg på dem. Men eftersom att jag har 4 stycken så kommer jag kunna få dem hyfsat i linje. Nu när jag trycker till dem här så åker spikarna ut lite. Och jag kommer troligtvis behöva fixa det med lite bättringsfärg. Men det lägger vi på sen. Hammare och träplanka var absolut den bästa tekniken för det här jobbet. Så här blev resultatet. Nu är det dags att lägga laminatgolv i köket, men innan vi lägger golvet så ska vi lägga på en foam. Och foamen är ett underlag som vi lägger under laminatgolvet för att få lite jämnare struktur under till. Den här plasten ska ligga och överlappa på varje. Så jag mätte ut ytan som jag skulle lägga foam på och så skar jag ut bitar som jag kunde använda som underlag. Och så använder jag mig av hinkar och sånt för att få lite tyngd på plasten så den inte rullar upp sig. När man ska lägga parkett eller laminatgolv så är det viktigt att man gör lite beräkningar innan man börjar lägga golvet. Och jag ska försöka hålla mig så kortfattat som möjligt. Men det man behöver göra det är att mäta långsidan på ytan man ska lägga golvet på och dela det med bredden på en planka. Och då får man reda på, i mitt fall, att det kommer få plats 23 stycken brädor plus 0,25 stycken brädor. Och eftersom att jag har 16 cm bredd så innebär det att den sista plankan kommer bli 4 cm bred. 16 gånger 0,25 är 4. Och det är inte bra, det är för kort. Så i mitt fall så behöver jag kapa den första plankan 5 cm. Då blir den första plankan 11 cm bred. Och sen kommer 22 stycken 16 cm plankor att ligga och den sista plankan blir 9 cm. Och då får vi en total bredd på 372 cm. Jag hoppas att de här beräkningarna make lite sens. Det kanske är svårt att hänga med, men spola gärna tillbaka om ni inte fattar det. Och kolla till slutet av golvläggningen så kommer ni förstå varför vi gjorde så här. Så jag justerade bredden på den första plankan till 11 cm och sen så gjorde jag ett utrymme här där vattenrören ska komma in. Och sen var det bara att lägga på nästa rad och nästa rad och nästa rad igen. När man lägger golv så är det bra att kika på den här lappen som följer med golvet. Och den talar om min och max på längd och så vidare. Och nu när vi kommer till slutet här så har vi centimeter som sista plankan ska vara. Vilket är enligt beräkningar mycket bra. Så de sista 2 brädorna ska jag till på det här sättet för att lättare kunna lägga en golvlist i valvet. Och här kommer slutresultatet. Hey mommy, you a hottie, got a body, yummy, yummy. You so naughty, acting funny, you so sweet, got me. Yeah, I'm sprung, got me. Get excited when you coming, get ignited when you coming. You don't gotta tell her nothing, she's a freaky freak. All she really want is dick.
Nu är golvet på plats i köket och som ni ser så är det ett mellanrum där skåpen ska vara. På det här sättet så minskar jag spillet jättemycket när jag lägger golvet. Jag har sett andra som skriver att man ska lägga golvet hela vägen ut till väggen och så vidare. Och det kan ju vara en fördel om det skulle börja läcka vatten, för då ser man att det läcker ut på golvet och inte på betongen. Men det finns väldigt bra uppsäkring för just vattenläckage som gör att man kan få det till skåpet. Så de här vattenrören, de kommer ju från väggen och ut och inte från golvet. Vilket gör att jag kan sätta tätningar i skåpen. Så alla rören kommer bli tätade, så skulle det börja läcka så kommer det rinna ner i skåpet istället och inte ut på golvet. Detta var allt jag hade att erbjuda i detta klippet. Tack så jättemycket för att du har kollat hela vägen hit. Om du gillar innehållet så blir jag jätteglad om du gillar klippet och prenumererar på kanalen. I nästa avsnitt så ska vi bygga köket. Äntligen ska köket sättas ihop. Och jag kommer ha Emil, Adrian och Alexandra till min hjälp för att effektivisera tiden lite grann. Jag är sjukt taggad på att se resultatet. Det kommer bli så bra. Ha det bäst till nästa gång. Ciao! She's a freaking freak. All she really want is dick. Every time we kicking and she licking it. Get a nut and live in me. Oh, shawty, feel chick. You so goddamn fine. Wanna touch that thing all the time. Can't get that ass out of my mate. Mommy, you a hottie, got a body.